Ja, nu står jag här i Kista Sportfiskemässa 2014 med Lubbe. Tjenare. Vad är det som har fått dig till det du gör idag? Det är ju kärleken till fisket. Har alltid varit intresserad av fiske och sportfiske. Och sen har det ju blivit ens jobb eftersom man blivit fiskkonservator. Så man har levt med fiskar nästan hela tiden, varje dag liksom. Och mycket jobb, hårt jobb, och man får ha lite ambitioner och sikta högt och ja, vad ska man säga, göra sig lite småkänd. Det är ju alltid bra, fiska bra och kanske driva en bra blogg och så vidare. Så det är passionen för fisket har nog fört mig dit jag är idag, skulle jag säga, i grund och botten i alla fall. Ja. Vad är det för fiskar i grund och botten då? I grund och botten så är det väl, för min del är det ju abborre. Jag älskar abborrfiske. När man nu ska prata om det här senaste projektet FKP Gear, så är det ju ett abborrfiskemärke. Och då koncentrerar jag mig mest på abborre. Ja. Vad har du för planer inför framtiden när det gäller ditt företag då? Inför framtiden så, ett, så ska jag göra färdigt alla fiskar jag har på lager. Uppstoppade, alltså skinnmontage och avgjutningar, har massor med jobb som måste göras. Försöka tona ner fiskkonserveringen lite, för det är jätteroligt att göra. Jag kommer alltid göra fisk, men det blir lite väl mycket jobb. Så att det blir väl, ja, kanske specialisera sig lite på vissa arter och så vidare. Och sen lägga en del tid på FKP-gear då. Ja, vad är det som driver dig egentligen då? Det är ju fisket. Jag vill ju fiska så mycket jag kan. Och då måste man tänka, hur ska jag kunna fiska så mycket jag kan? Jo, då måste ju fisket bli en del av ens jobb. Och det är det jag har gjort. Köra ett sportfiskemärke med grejer som jag vill ha dem. Designade då som till mitt fiske. Det betyder då att jag måste fiska jättemycket med dem. Och det är det jag vill. Ja. Alla blir glada. Ja. Ja, jag får tacka så mycket för intervjun. Tack själv, tack själv. Ja. Ha det gött. Ja, detsamma. Nästa år. Ja, det gör vi.